Espera, amanhã. Só era eu que mando, eu que sou a mãe dessa massa. Ah, bro. Eu só go, só go go aqui, cor. Hello. Aí, go, logo, só. Eu só go, só clita. Hey, police, vente, moço. Tipi venta, ascolta, titi pokemon. Ehi, vente, moço, io stickman. Ehi, vedi, hello, ma, dimmi, hello. Io, bara, ti smeri, bara, stick vec. Lag min fiffron. Jag ska gå och laga sak bara. Jag ska gå och laga lite för fiffron. Jag ska gå och laga annan sak bara. Laga. Hej! Ja, tror du där tjejen bara gör något? Jag vet inte. Jag ska laga sakvägen. Du säger vart en sak. Din sak till dig. Var? Åh, spelar du Minecraft? Nej. Jo, I like a goji. Jag springer iväg. Jag har lagat klart. The dead body! A murder! Och hundar. Är du se han är bastard, den röda killen. Han är bastard. Har han är bastard. Och inte riktigt heller det är ett berg. Jag röstade precis. Det är ett berg. Hoppas inte jag ska flyga iväg. Jag röstar röda killen. Jag röstar också röda killen. Jag röstar gröna killen och röda killen. Jag röstar båda. Jag röstar röda killen. Jag röstar också röda killen. Jag röstar röda killen. Jag tror att jag ska rösta dig. Jag tror att jag röstar båda. Jag röstar dig. Inte jag, rösta inte med mig! Rösta inte med mig! Nej! Nej, rösta inte med mig! Duk, duk, duk! Nej, nej, nej! Jag flyger!